lite mer sen. Shiny kallar mig vampir, för vi har vapen hela kväll. Kungen har mitt ingen, ingen följer sig som Nisse med min jingle bells. I'm on top of the hoods för att komma hit, jag tror du tänker bro. Shiny har en big ass blick för det ska hända när det kroppar snus. Dricker gin och batteri, det får mig till att följa som en Pikachu. Ge mig med gang, piccolo. Nu ska kräva bara sitt bambalo. Min gissen var du, tummel upp. Gissen är det smaka 7-up. Kjent med artisten Adrian Amara. Etter at 23-åringen ga ut sin debutplate i fjor, har han allerede fått seg en stor fanbase som inkluderer fotballstjernen Erling Braut Haaland. Nå han altså aktuell med sitt andre. Foran bomben som Haaland, Levi jeans ikke bomma. Kåte bøff på bestilling en uke i forveien. Utsikten er halve prisen, jeg bare putter på meg. Det går bra. Vi bare tok og boket hele dritten. Taxi opp og hente de i et eller annet. Till.